Jag står här med Jessica Andersson efter Melodifestivalens slut. Man får nu säga, du vann ju inte, men det finns en stor grattis till dig. Du tog dig ändå till finalen. Ja, och det jag egentligen så känner jag, det är klart att precis i ögonblicket när det står klart så där att man fick en näst sist placering, det vill man ju inte när man är med i en tävling. Kändes lite snopet, men då måste jag påminna mig själv om att jag som veteran och som kvinnlig veteran faktiskt tog mig direkt till final först av alla, så att jag är jättenöjd med det, verkligen. Jag kan inte vara missnöjd med den här Melodifestivalresan, absolut inte. Men du har ju varit med tidigare och du har till och med vunnit Melodifestivalen innan ju. Hur känns det när man kommer tillbaka nu senare så här? Nej, men varenda gång jag har varit med är lika roligt. Jag har ju väldigt svårt att hålla mig borta från den här tävlingen, uppenbarligen. Nu känner jag mig lite mätt just nu, men man ska aldrig säga aldrig. Nej, men det har varit kul. Det har varit en fantastisk. Jag har fått så otroligt mycket respons på låten och så mycket kärlek och support. Så att jag känner mig jättenöjd och glad. Yeah. Tack så mycket för en trevlig kväll. Tack, detsamma.